Nu har vi börjat filma där, ja. Ja. Då har vi kört på dagarna på lägret i Östersund. Vad säger du, Lars, om de första dagarna? Jo, jag tyckte det var bra. Det var väldigt, väldigt bra med tanke på förutsättningarna, kan vi sammanfatta. Ja. Det går att åka skidor och då är vi nöjda. Då gör vi det vi är här för att göra, så att säga. Ja. Och snöläget är ju sådär, men de har gjort det bästa av situationen. Ja, det är den varianten vi kör på i Helsing också. Vi gör det bästa av situationen, helt enkelt. Även om vi känner oss lite tung i huvudet emellanåt. Och man kan göra det så. Så gör vi det vi kan. Och passerna blir bra och träningsutbytet är helt fantastiskt. So far so good, kan man väl säga. Vi kollar på fotboll på kvällarna och tränar skidor på dagarna. Och det är väl egentligen det liv vi har valt att leva. Ja, det är det vi har gjort. Så vi kommer att uppdatera hemsidan löpande under veckan, i tanken. Och håll den gärna levande med lite kommentarer eller inslag. Annars så känner vi oss så ensam ute i cyberspace. Så är det. Så ska vi... Nu blir det kvällsfika och sen går vi och lägger oss. Lite drag här. Lite sne i ansiktet idag. Jag behöver någon timme sömn, tror jag. Godnatt. Vi sätter på det. Hej med.